Vi har en hypotetisk brödskive här. Så har vi ost och skinka. Som ligger på ett bord. Som ligger på ett bord. Vem tar docker skinka först och så osten? Osten och så skinka. Kan vi få lite lys på publiken så vi kan se. Sträck upp handen de som vill ha skinka först och så osten. Och motsatt. Ah, docker vet inte vad dock snackar om. Det här hela gänget här, de ska ha skinka nederst och osten uppe. Det är som ett lock. Det blir fantastiskt. Och där med Christian, Simon, Simon, Taral, Tim. De kommer långt, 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 långt undan härifrån. Nordkapp. Helt upp i Nordkapp. Men det består av 4 allmänfagliga norrlänningar och en fiskargutt från Västlandet. Som heter Christian. Ja. Gängen, de vill hälsa till bandets gamle basist Snorre som har flyttat till New Zealand. Hello mate. Ge dem en stor applaus. Sommar du slit. Tusen takk.